Anai amu. Iri gari van farhane. Farhan. Iri gari farhane. Det är fel väg till det. Koppa kameramannen! Boja, boja, boja! Kula! Oj, det är så här! Inga mål grabbar, tråkig match, verkar som Serie A fotboll. Men sluta på den då! Ska Mike göra gol? Gol! Gol! 1-0! Vad gör han i kameran? Bang! Jag stoppar.